Tack gode Gud att du är här. Jag förstår att ni har väntat på mig. Ja, vi har tack. Verkligen gjort det. Du har väl träffat våran programledare Susanne? Självklart, hej Susanne, hey. Puss på dig. Jag ska bara ta bort auran lite här. Så. Lite dålig aura här, lite dålig stämning. Ja. Så nu är det borta. Okej, tänk på att det är ett eftermiddagsprogram. Ja. Så håll det rumsrent. Mm. Absolut. Din jet, tack. På fem. Fyra. Hej och välkomna till Glädjekällan. Programmet om lust, kärlek och relationer. Och ett särskilt välkommen till vår gäst Elisabeth de Flore. Tack älskling. Så skönt att få vara här igen och svara på läsarnas frågor. Det är många som har skrivit om dig Elisabeth, men om du skulle beskriva dig själv. Den sanna Elisabeth. Den sanna Elisabeth är sexuell varelse. Jag tycker det är viktigt att betona det som lite äldre kvinna. Att man är sexuell. Mm. Man har ju kallat dig wow-woman och sexhexa. Är det inte besvärligt och hemskt att se sådana där rubriker? Jag tycker inte det. Jag tycker det är viktigt att man uttrycker sin kropp, precis som du gör nu. Du har ju valt att stänga dig lite grann. Känner du hur sluten du är här? Du föser ihop knäna. Jag skulle vilja att du breddar lite grann. Tar ut, liksom du sträcker ut lite mera. Och knäpper upp lite framför allt. Mycket bättre. Så kan man också, om du prövar att bara suga på den lite. Känner du att vi fick kontakt nu? Mm. Ja. Härligt. Härligt. Ja. Ja. Du är väldigt söt ikväll. Du vill också ta den. Jag gör det. Kasta loss. Mm. Ja. För du Elisabeth, du är ju här ikväll för att berätta för våra tittare ja. Hur man på ett lätt sätt kan krydda sitt samliv. Och en del så skulle ju säga att det är lite genant att tala om sånt där, men inte du. Nej, och jag tycker när man är två. Om man är två, som du och jag, då värmer man upp med lite afrikansk dans. Jag tycker vi gör det. Om du ställer dig upp så ska du känna alltså att man har kontakten med jorden. Och så bankar du ner liksom. Wangolo, alle, kilowa, winni, wemanko, alle. Känner du kroppen? Och känner du hur liksom du får andningen underifrån? Känner nu hur du blir varm? Hela kroppen blir varm. Jättebra. Det tycker jag ni ska prova där hemma också. Känns jättefint det här. Men Elisabeth, du hade ju faktiskt också tagit med dig lite saker från din nyöppnade butikskedja. Ja! Vad blev det för namn nu? Det blev Madame Maruskas vaginala öppning. Ja. Men vaginan ska man inte skämmas för. Nej. Vi ska titta på lite produkter. Ja. Jag är så nyfiken, Elisabeth. Vilken är din personliga favorit? Min personliga favorit, det är ju de här två. Ja. Det är den här när man leker gynekolog. Och vi damer, vi har ju ofta en skräck för att gå till gynekologen. Och jag tycker man ska komma över det. Så att man kan leka gynekologleken. Om du lägger upp det här. Ja, nu är det så, Elisabeth, att vi har lite annat på programmet och min kjol är så väldigt snäv så att jag tror inte att det går. Du kan få pröva på mig istället om du tar på dig den här. Ja. Nej men det här är inget man ska skämmas för. Absolut inte. Och titta här, har ni tagit fram elefantpessaret också. Vad trevligt. Ska vi pröva sen? Nej, men jag lägger upp mig här helt enkelt. Och så tänker vi här att du prövar. Och gör vad du känner för. Gör vad du känner för när du ser mig. Vad tänker du då här? Vad ser du? Du kan gå ner med huvudet. Gå ner med huvudet. Vad ser du här? Det här är väldigt spännande. Jag tycker att tittarna borde få vara med på det här också, ja. Elisabeth. Jag ska säga det att vi kommer att ha en liten karta sen på hur mitt underliv ser ut. Och den kommer ni att kunna titta på själva hemma sen. Så det har ni något att vänta på. Ja, nu är det ju så att det är också väldigt viktigt hur man är mot varandra. Och Elisabeth, nu ska vi titta på några dramatiserade... Säg bettan.
Bettan, nu ska vi titta på några dramatiserade situationer. Varsågod och sitt. Så, varsågoda. Älskling. Mm. Vad säger du om lite... Du vet, lite... Men inte ikväll, jag har ont i huvudet. Ja, om vi stoppar där. Elisabeth, det här är ju en väldigt vanlig situation i många hem. Hur ska man reagera? Ja, jag tror faktiskt, när du sa så och du gjorde den här gesten, så tror jag det bästa du kunde ha gjort i den situationen är att raka dig under armarna. Ja. Man känner ju en avtänning med en man som inte har rakat sig på det sättet. Så jag tror att det är en bra öppning att visa att din kvinna betyder någonting för dig genom att raka dig, precis som hon. Jag får väl se om du har rakat dig. Ja, titta, hon har rakat sig. Då kan väl du också raka dig lite grann för att visa att hon betyder något för dig. Det är väl det minsta man kan begära av en partner, att han är lite intresserad. Ja. Om vi ska titta lite på nästa situation. Du. Jag tycker inte det känns så bra i vårt förhållande. Jag känner mig inte sedd. Jag känner mig inte sedd. Vad sa du? Om vi stoppar där igen. Hur ska de göra? Ja, det är omöjligt. Han är ju bög.